prata om de här intressanta frågorna som handlar om Göteborg och Göteborgs framtid. Men det är ju inte bara vi. Det blir så lätt att när vi pratar trängselskatter och infrastruktur så blir det i Göteborg. Men detta är ju ett paket för många. Och nu ska vi visserligen knyta upp processen alldeles strax till utställningen om paketet. Men det förtjänar också att säga några ord om att många som ska slå in ett paket tillsammans är nästan lika stor utmaning som att öppna själva paketet. Jag vill nog tacka speciellt de som har varit med, både regionen, Västra Götaland, Halland, både riksdag och regering, för att vi till slut fick ihop ett paket. Det är ju så när man ska göra ett paket ihop och i flera stycken så ska man först bestämma sig för vad som ska vara i det, vad som ska vara utanför, hur omslaget ska se ut, hur rosetten ska se ut. Och det kan bli många diskussioner under den vägen, men till slut så blir det ett paket. Sen gäller det ju också för den som man ska lämna över paketet till att försöka förklara vad de olika delarna innehåller. Och det är komplicerade frågor i alla dess delar. Men samtidigt så tycker jag att det är ju en fantastisk möjlighet som vi tillsammans i hela regionen har fått via infrastrukturpaketet. Det vill säga att kunna planera staden på ett annat sätt, att kunna planera regionen på ett annat sätt. Och framförallt ge möjlighet för människor i hela Västra Götaland och Halland att kunna pendla på ett kanske mer värdigt och miljömässigt sätt till staden och göra en arbetsmarknadsregion som är mycket, mycket större än vad den är idag. Men inte bara arbetsmarknaden, också utbildning. Och vi vet ju att vi hänger ihop, vi får människor på en väldigt stor geografisk yta och det är så viktigare blir det då att vi kan röra oss på ett rätt sätt. Det blir mycket i det här paketet och det närmaste vi kommer att se det är framförallt kollektivtrafiken innan trängselskatten införs. 2013 kommer den. Marieholmstunneln, Göta Älvbro, en ny sådan. Den får vi också diskutera hur ska den se ut. Jag tror att stadsbyggnadskontoret har bestämt sig för vår designtävling. Och den är ju väldigt utmärkande för staden och den ska både kunna ta trafiken men naturligtvis så måste den vara just det där rosetten mellan denna delen av Göteborg och Hisingsdelen av Göteborg. Så att den inte skapar ytterligare ett hinder emellan de två älvstäderna. Och sedan så småningom, när vi alla börjar närma oss, i alla fall jag, närmar med pensionsåldern, så är förhoppningsvis Västlänken med sina tre stationer färdiga. En i Haga, förändrar utseendet där, och en på Korsvägen, och förändrar utseendet även där, och självklart till busstationen. Så det är mycket, och framförallt ni som är barn och ungdomar, det är ni som kommer kanske ha störst nytta av detta och verkligen få följa utvecklingen. Och kanske om sådär 20 år kunna säga så här, stod de där och samlade i Grundsparken för 20 år sedan? Gjorde de på det sättet? Åkte de så mycket bil? Tänk, vi har också bättre transporter idag. Och så kanske man inne på nästa utvecklingsfas av Göteborg. Ska inte jag prata med, för nu ska ni få möjlighet att se utställningen också, och vi kan på den egentligen har kommit hit. Så på något sätt ska jag försöka öppna rosetten. Ska vi ha något rull upp innan kanske? En vinnlucka. En vinnlucka. Och trycka på knappar är inga problem, men om man nu tittar på övre Husagatan, Sprängkungsgatan, som jag tycker är intressant, så skulle jag nästan vilja ha haft en inzoomning på det också, så man vet, okej, då får man göra så här. Jag tänker så mycket cykel.
Men det är klart att att göra Övre Husågatan och Sprängkullsgatan till en mera stadslig gata, det är ju, hade ju varit fantastiskt bra. Alltså. Man ser ju, det växer ju fram nästan som på Linnégatan. Det blir som en parallellgata till Linnégatan idag. Så att, nej, det är kul. Det finns ju mycket annat skojigt här, Gamlestadstadiet, det är ju jättekul. Det är ju ingen rolig plats idag. Det kan man inte påstå. Och man måste springa mellan de olika delarna på spårvagnen. Och det, man känner sig inte trygg på Gamlestadstorget när man står. Och att det blir då en ny pendeltågstation och hållplats där tror jag blir också riktigt bra. Det blir som, jag tror Gamlestad blir, kommer få samma stjärnstatus som Majorna och Kungs Ladugård. Det har du nästan lite redan, men det blir ännu bättre med detta. Och du får låta någon annan trycka här kanske. Hej! Här står vi tillsammans med kommunstyrelsens ordförande Anneli Hultén. Vi är i Älvrummet i Göteborg. Och hej Anneli! Hej! Hej. Du för några minuter invigde Västsvenska infrastrukturpaketet i utställningen om paketet som koncentrerar sig, eller fokus ligger mer på kollektivtrafiksatsningarna och trängselskatten. Kan du berätta lite mer om vad är syftet med Västsvenska paketet? Egentligen skulle man kunna uttrycka det så enkelt att syftet med det västsvenska paketet är att folk ska kunna få fler arbetsplatser att välja på och folk ska kunna få fler utbildningsplatser att välja på. Vi vet ju att vi är en ganska stor region men inte så hemskt många människor och vi måste kunna röra oss för att kunna ha mer möjligheter att bo och leva och jobba. Mm. Och västsvenska paketet gör ju genom infrastruktur möjligt för människor att kunna resa smartare. Och det är precis det vi vill. Framförallt så blir det ju att det knyter samman stan mycket bättre. Det blir lättare att ta sig mellan denna delen av Göteborg och Hisingsidan genom att vi får ytterligare en förbindelse, en Marieholmstunnel. Och den är ju framförallt inte för spårvagnstrafik utan för bil- och lastbilstrafik. Det kan ju vara bussar också naturligtvis, men den kommer ju göra en stor nytta genom att det blir fler förbindelser mellan denna delen och Hisingen. Göta älvbron måste vi byta innan 2020 och det blir också en utmaning att bygga en bro som både passar in i stan men också då är en bra förbindelse mellan den här delen och Hisingen. Jag tror inte de allra flesta göteborgare sitter hemma vid frukostbordet och tänker till om västsvenska paketet eller funderar. Men jag tror att man kanske reflekterar ibland över de olika delarna. Det vill säga, händer det någonting nu på Sprängkullsgatan? Hur ska jag ta mig till jobbet? Om det sker förändringar i allén, hur kommer det att påverka mig och mina transporter? När den nya Göteborgsbron kommer, hur kommer det se ut? Så jag tror att man kanske inte behöver behärska alla delar, men att det räcker att betrakta stan så som den ser ut idag. Går ner och ställa sig på Brunnsparken så ser vi att det börjar bli lite trångt och knöligt. Och ska vi kunna växa och vara fler och göra det på ett snyggt och värdigt sätt, då får vi ha bättre infrastruktur. Och vi får prata om det. Vi har lång tid att prata på. Vad är rödgröna partiernas ambition i Göteborg om stadsutveckling? Den frågan är väldigt aktuellt just nu och vi pratar om väldigt stora frågor som breder sig fram till 10-20 år framåt. Vad är er bild om Göteborg, eller drömbild om Göteborg? Drömmen är ju att stan ska vara en plats där människor får plats. Och det andra är ju på något sätt underordnat. Och hur vi transporterar oss. Men framförallt att man ska känna att detta är en stad som man kan promenera, cykla, köra bil i när man behöver. Och att det verkligen blir en stad. I vissa delar av Göteborg så ser vi idag att det är mera som en trafikplats. Och utrymmet för att kunna mötas eller sätta sig ner och ta en fika eller göra någonting annat. Det är ganska små. Man gör det knappast till exempel borta vid Guldbergsvass eller någon annanstans. Utan 60-talet hade sitt sätt att planera och jag tror att 2000-talet har sitt tid att planera staden också på ett annat sätt helt enkelt. Vad gör du nu efter invigningen? Då ska vi till Plikta och åka rutschbana. Det ska bli jätteroligt. Plikta har fått ett nytt utseende äntligen. Och framförallt så kommer vi gå tillbaka till något som 60-talet också hade som var riktigt bra. Att vi har bemanning på våran parklek. Så att barnen, ungdomarna och de äldre som kommer dit kan få träffa någon också. Det tror jag blir jättebra. Tack så mycket Anneli.
Tack.